Elkapsling som bolag har ju 50 års erfarenhet som tillverkare av skyddande kapslingar i alla möjliga former och för alla typer av miljöer. Många av våra kunder har en större organisation där administration av nycklar börjar anses vara en alltför stor apparat. Och vår primära roll i det här samarbetet, utöver att vi får nya fantastiska produkter i portföljen, är givetvis att vi tillgodoser kundens behov. Om du har ett låssystem som är utspritt så är det mycket åka och hämta och lämna nycklar. I och med den här lösningen som vi har som heter S50 så kan du enkelt skicka ut mobila nycklar direkt till den person som ska till ett visst ställe vid en viss tid. Så på det sättet så ökar du tillgänglighet och enkelhet enormt. Dessutom så har vi en unik del i att vi inte har några batterier i våra lösningar, så du behöver inte åka runt och serva dem och byta batterier hela tiden. Och det är ju bra för miljön med mindre eller färre resor.